Jag och Juni och Dino är ute i skogen. Det här underbara vädret som är idag. Det fina, vackra vinterlandskapet. Och vi är kittade till 1000. Ja, Juni här. I min babysele. Kameraväskan, stativ, matsäck och hund. Kan inte bli mysigare. Mycket bättre än så här. Svensk vinter när den faktiskt är fin och inte bara grå och kall. Nu är det ändå solen ger värme, det är mycket snö, blå himmel. Vindstilla med. Och tyst. Så skönt. Jag hoppas att ni har gillat avsnitten som jag har släppt den senaste tiden. Och att ni gillade det här finbesöksserien när jag åker och hälsar på företag och profiler. Senast var vi hos Perra på 23 GTR. Och jag kan meddela att nästa avsnitt så kommer vi att hälsa på en kompis och granne till mig som har ett garage. Där han har en väldigt, väldigt speciell och originell bil som inte så många kan påstå att de har haft. Så ja, jag tänker inte berätta mer än så om det, utan vi får vänta och se. Jag kanske släpper en teaser när det närmar sig. Jag och Juni och Dino ska fortsätta njuta. Och han njuter inte så mycket, han hatar den här kylan. Men jag och Juni ska fortsätta njuta av den här underbara svenska naturen. Och vi ses i nästa avsnitt. Hej då!